Alla kvar! Bök jävla springa framför. Nej men kom i. Åh Joel, nej! Du dör dig själv. Jag är så jävla noob-grejer. Ty för rasist. Aj. Nu är det toxic. King of toxic här då. King of toxic. Gift. Men det finns en. Jag vet. Så ja. Alla tysta. It's as we say, back in the days, before they upgraded this map, we played this map quite a lot with Team Grizzlies, and Yellow was called King of Toxic. And now he... he was unsure if he still was the King of Toxic, but now he confirmed it, he is the King of Toxic. Jag har Ace och allt, jag späckade ju dig.